skit inte om du anser att det sitter, då får vi gå och sätta upp sen. Om det skulle vara så där blåser det. Vad gör han? Han filmar Diggiloo-familjen. En liten låda. Ja. Jag har skänkt från alla lådor. Jag var ju nu jag skulle ha min elcykel och tog den och cyklar ner och hämtar den där pinnen. Ska jag gå ner och hämta pinnarna? Jag vill gå ner och hämta min dricka. Ja, gör det då. Vad allt detta handlar om, hur vi spenderar hela sommaren på Diggiloo, det är ju familjen. Det är ju familjekänslan som hela Diggiloo bygger på helt enkelt. Det är vi ett riktigt bra koncept på, som åker med hela familjen. Det vi är de inne. Och vi har en egen husvagn och åker runt och behöver sköta oss själva helt enkelt. Det är inte många som har med sig sina barn när de är 23 och 26 år gamla. Men jag får spendera tiden med mina barn. Det tycker jag, det är värt mycket.